mördare, en rövare, en tjuv och en våldtäktsman. Och det tycker jag är mycket dåligt. Det får jag säga. Man får inte vara en tjuv, en rövare, en lögnare, en mördare och en våldtäktsman. Och därför gillar inte jag Mohammed, det får jag säga. Jag gillar inte Mohammed, nej. Jag gillar Jesus. För Jesus var ju inte så. Jesus gjorde ingen av de här elaka sakerna som just Mohammed gjorde. Och därför gillar jag Jesus, men jag gillar inte Mohammed. Och det är det vi firar här idag. Vi firar att Jesus är bra och Mohammed är en skitstövel. Så alla som tycker Mohammed är en skitstövel kan du säga hurra med mig. Mohammed är en skitstövel! Hurra! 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 Mohammed är en skitstövel! Hurra! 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 Mohammed var en våldtäktsman! Hurra! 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 Mohammed var en lögnare! Hurra! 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 Mohammed var en mördare! Hurra! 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 Mohammed var en tjuv! Hurra! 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 Mohammed var en rövare! Hurra! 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 Fuck you, motherfucker! You are fuck you! Fuck you, you maniac! You know! Här har vi så Koranen. Koranen ska man alltid bränna. Det är viktigt att man bränner Koranen. Att man eldar upp Koranen. Det är mycket viktigt. Och också att man står på Koranen så här. Det är viktigt. Mycket viktigt att göra på Koranen. Fuck you, you maniac! That day that is coming! And look what's happening about you! And about you! You maniac, you know what's happening! I brand you one day, these will cut me! But... fuck you! Fuck you! That is not meaning this is having God for this one! I hope before you leaving this place, you take your punch, you maniac! This is inside in our head, you cannot brand only the papers. Maniac! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Always! Nu bränner Koranen! Nu bränner Koranen! Hurra! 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 Maniac! Like no takhlot! I think you are takhlot! You make reclama! But before you worry about this reclama! Say it's coming about you, you maniac! يا Vill du gärna ha en dialog? Vill du ha en demokratisk dialog? Vad betyder det där? Är det någon som vill komma in här och bränna Koranen med oss? Ja, vi vill komma och bränna Koranen här, det är jättebra. Jag behöver inte en pausen som går idag, det var jättebra. Ja, du får komma in här och bränna Koranen kanske, vill ni det? Jättebra.
gärna, som är från uppringningen från Landskrona, då får ni gärna säga till. Men tack så mycket för det. Nu kommer vi bränna den dumma boken Koranen som har skrivit om lögnaren Mohammed, som var hur dum i huvudet som helst, som var en våldtäktsman och en mördare och en lögnare och en tjuv och en rövare. I hope before finish this day you have operation. Come here, come. Det är mycket bra för det blir lite kallt här och nu kan man värma sig lite på Koranen. Det är det enda man kan använda Koranen för som är bra. Det är om man är kall så kan man värma sig lite på Koranen. Så vi ska tacka tjuven och våldtäktsmannen och mördaren Mohammed för han skrev skitboken Koranen, för då kan man värma sig när det är lite kallt. Så hurra för mördaren Mohammed! Hurra! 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 Den skal han da ikke have igen. Nej, men det här är inte din koran, det här är min koran. Och jag får bränna min koran. Jag får också spotta på min koran. Se, nu spottar jag på koranen. Ja, man får spotta på koranen. Det är bra att spotta och hela koranen. Jeg vil bare stoppe lidt, så vi havde lidt tilbage. Kan du ikke samle så sammen? Hvis man overhovedet tager den op, så begynder man at brænde det. Nu får ni gå hem så kan vi bränna våra koraner i frid. Vi
Och vi tycker att man måste, om man är svensk, bränna jättemånga koraner. Det är bättre att bränna en koran än att sjunga Du gamla, du fria. Titta! Kom jag Belkan, kom! Allez! Jag hoppas att det snart kommer in någon som gärna vill bränna koranen tillsammans med oss. För att det är ju mysigt när man är många som firar att man kan bränna koranen. Det är nästan det bästa i hela världen. Och jag har ju lust nu att sjunga lite och jag tror jag vill sjunga första versen av Alfreds visa. Jag är ju inte någon stor sångare, men ändå, det är så jättemysigt det här. لا ضرب ابني هجم على ابني بس عم يضربه لقينا ما بيسكتوا لانه خنزير Gris! Sen så kommer söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag mest. Prästen kan väl sova hela måndagen, men förväntat i bondring börjar knopen igen. Du ska se om Ryssland kommer till Sverige, du ska protektera Sverige, du ska gå från Sverige direkt. Vi ska protektera Sverige. Därför bränner du Koran. Koran är i vårt hjärta. Du bränner en papper. Koranen står i hjärtat. Jag gillar inte det. I hjärtat! Jag gillar inte det. Du är närtryck på grund av oss. Gris! Inshallah, jag ska göra dua för dig. Gris! Gud, Rabbil Alamin ska ge din bötte, inget annat. Jag ska göra dua för dig ikväll. Efter Maghrib, inshallah. Jag ska göra dua för dig. Den är slissig! Jag har gjort dua för dig, det är inget problem. Jalla, Du hinner inte gå hem, du ska bli död av Gud. Du hinner inte gå hem. Jalla! Jag är Alla hemma. ska göra dua för honom, inshallah. Kom Hanna, det du ska. Gris! Backa. حسبنا الله ونعم الوكيل. Gris! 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 Polisen,
jag säga något? Du ska inte prata så om din fru. Du ska inte prata så om din fru. Kom jävla horg! Du ska inte prata så om din fru. Nej, du ska inte prata så om din fru. Nej. Bort med dig. Ungdomar, kom hit! De som horgen, jävla horgen! Ja, vi bränner Koranen idag. Men kom hit! Kom hit, horgen! Kom hit! Du får inte prata så. Nej. Nej, bort med dig. Inga vänner här i Sverige gör så. Jätten Island, han är skit i horgen. Bort med dig. De alla skadar nu. Förstår? De vill tillsammans. Muslim och Christian bra. De är horgen. Håll käften! Så ska du Håll inte säga käften! om din fru. Ungdomar, om du vet din mamma, kom hit jävla horgen! Kom hit! Nej, hej! I will kill you if you burn the Quran! I will kill you! Det er en dødsbus. Bränna Koran, ja. Jag vill gärna bränna Koran. Vill du också bränna Koran? My God, if you then I will kill you! Bränna Koran. I will kill you! Nej, det får du inte I will kill you if you burn him! Ni ska ha honom! في واحد بغار على دينه وعلى أمة محمد وعلى محمد عليه الصلاة والسلام ما بيهموا لا بوليس ولا غير بوليس وبيجيبوا من Nej, bara paluron. Inte de här. Nej, de ska inte med. Det är paluron. Alla med. Vad så? Vi ska oss. Okej. Romeo! Backa in i bussen! Vi skal også beskyttes. Vi skal sgu også ind. også ind. Nej. Hallo? Hvad? Hvorfor skal vi ikke beskyttes? Ja, men så vi skal jo væk herfra. Vi bliver jo ikke beskyttet herfra. Jo. Det er kun Rasmus. Ja, de tror nu bara Rasmus. Det är han som har sökt tillstånd. Ja. Så det är hälsarna och så kommer de köpa
Torvkeps. Hvad for noget? Torvkeps er det sådan noget, som drev grillet. Hvorfor er det kun? Hvad? Det var mig med tjokskaller. Nu er der ikke engang nogen afspring. Nej. Han kan jo bare løbe ind ham der. Det er der en oplevelse hver gang. Ja, det er Claire, ikke? Ja, Claire er i hvert fald over Søns politi. Ja, det. Men nede ved slædedommen der, måske på hjemme. Det forstår jeg ikke. Vi ska försöka köra in tillsammans. Nej. Snackar med Rasmus. Ja. Ja, det är lite. Vi får avsluta här nu, känns det som. Och sen så eventuellt om ni då kör och sen så kör de efter. Eller vi får se vad som blir bäst. Så vi kommer ut härifrån. Ja, tack. Ska du ut då? Ska ni åka tillsammans allihopa? Du tycker det är en bra lösning? Vill han sitta i den orangea bilen tillsammans med de andra? Inte det heller. Om jag tycker det känns säkert, Rasmus, så gå ut där då. Det hade inte jag rekommenderat. Nej, inte jag heller. Inte mig. Kastades. Ska det eller? Ska han det? Vill han ut och fortsätta? Vill han göra det så ska inte jag försöka övertala honom. Jeg vil gerne blive. Du vil gerne blive? Ja. Hvorfor? Nå, men altså, hvis vi De alle tre... skal da ikke lade os skræmme væk af dem. Vi kan da godt blive. Jeg vil gerne have, at siden vi finder ud af at holde styr på sikkerheden. Ja, men det er jo en risiko hver gang. Ja, men det kan de jo ikke. Vi er jo beredt på at... Ja.
så jeg synes, den går. Hvilket? Jamen altså, Rasmus spurgte bare, om jeg ville blive, så siger man altså, hvis I alle tre bliver, så bliver jeg selvfølgelig også. Jeg er mest bekymret for en bil. Altså, det er jo op til svensk politi, vi vil være rør. Lad os fortsætte. Du sidder her. Vi tager lige en diskussion. Vi tager lige en diskussion. Vi er jo alle okay, og vi vil kunne fortsætte og så videre. Jeg er hurtigt nok til at køre, hvis man lige pludselig kommer. Ja. Jo. Som nødvendigt, så må du køre igennem parken. Jamen altså... Altså, de har jo... enten kører de først, eller så kører de bag os, og så får vi jo... Det er ikke... Altså... Vi får ikke eksport, jeg ved det ikke. Det kan da godt være. Det gjorde vi i Göteborg. Ja. 8 politivogne. Ja, det plejer de at gøre. Det plejer at følge. Ja, hvis der har været noget oppe i den... Ja. Og mikrofonen. Også posen. Nej, det er heller ikke der, den de har kastet. De har kastet derhen. De har kastet også her. Jeg hørte det lige. Nå. Ikke sådan lige der. De har en drone deroppe. Hvad siger du? De har en drone deroppe. Ja, det er godt.
2. Jeg skrev der også. Nu er ikke noget, der er kassen. Jeg er ikke særlig god til at nedtrappe de her røde jakker. Nej. Det er deres job, ja. Jamen, de fleste af dem også med musik, var jo, så det er klart. Ja, netop. Nå, der kom der lidt mere styrke. Cornelia! Ja. Hvad skal han i bilen? Okay. Der kommer bare 4